as I stand here, att jag står här, I see a humongous distress coming to Europe. Så ser jag en fruktansvärd förstörelse komma över Europa. I see distress coming to Europe. Så ser jag hur förstörelse eller olyckstid kommer till Europa. And I'm going to describe the details before I give the message today. Och jag ska beskriva detaljerna när jag ger budskapet idag. I see. Jag ser. Even the news. I've already lived that day. I have seen the news. Till och med i nyheterna. Jag liksom återupplever att jag redan sett nyheterna. I see distress coming to the UK. Jag ser hur det här kommer till Storbritannien. The Great Britain, the United Kingdom, England. Till England. Great Britain. Storbritannien. United Kingdom. Kungariket, Storbritannien. And as I am seeing and looking at her, that nation. Och när jag tittar på den här nationen. Everybody focus on this. I see. Så ser jag. I see a severe distress that befalls them. Så ser jag en riktig negativ besökelse som kommer över dem. And I hear in the news they are announcing that all the flights have been diverted to Manchester. Och jag ser they are not allowed to go to Heathrow Airport. Jag ser liksom hur nyheterna säger att flygplanen inte längre får åka till Heathrow utan de blir omdirigerade till Birminghams flygplats. I see the news. I see as I stand here I can see the news. När jag står här så kan jag se de här nyheterna. I can see that future day. The Lord has already taken me there. Så kan jag se den framtiden. Herren har redan tagit mig dit. And I hear them saying that no, all flights diverted to Manchester. Och jag bara kan säga höra hur de säger alla flygplan dirigeras om till Manchester. And then the other thing I see is that now all the flights are diverted to Manchester, and then I see a distress. Och så ser jag också hur det kommer en olycka här. And then I see a building, the design of that building I see. Så ser jag en byggnad, jag ser hur den här byggnaden är gjord. I can see the roof of that building. Jag kan se hur taket ser ut på den här byggnaden. And I think there is a balcony here. Och jag tror att det är en balkong där. Let me describe this again. Låt mig beskriva det här igen. I see that building, the roof. Och jag kan se hur då den här byggnadens tak ser ut. And then I see a balcony connecting that building to another building with the roof also. Så kan jag se hur en slags övergång för ihop de här byggnaden med en annan byggnad som har ett likadant tak. And I see fire burning the roof of this building here. Och jag ser hur det brinner på taket av den här byggnaden till vänster. And as I was there, I see I am fearing that this fire will spread to these other buildings. Och när jag är där så är jag rädd för att den här elden kommer att sprida sig till den andra byggnaden. But I bless the Lord because the fire stopped. I think because of the balcony, the fire did not spread. Men på grund av den här övergången där, det här mellanrummet, så tror jag faktiskt, välsigna bara Herren, att den här elden inte sprider sig. And then now, the Lord takes me there, and in the airport, I see the officials coming, people are coming back to take their flights, but I see the officials shaking hands with them and telling them, it's okay now, it's okay now, it's okay now, you can take your flight now. Och sen så ser jag hur de här officiella representanterna säger när människorna har kommit tillbaka till flygplatsen och säger nej men nu är det okej, nu kan ni ta era flygplan igen och åka. And I see these Asian, these Indian girls, I think the Lord is telling me that they were going for their weddings. Actually, it interrupted their weddings. Och they were actually traveling for wedding, so the weddings became interrupted because of that. I see the details. Jag ser detaljerna, en asiatisk eller indisk flicka vars bröllop har blivit avbrutet på grund av det här, men så ska de kunna fortsätta. Then things come back to normal a bit, but so much fear. Jag ser hur sakerna kommer tillbaka till det normala, men det är så mycket fruktan. That is what I see coming to the United Kingdom and Europe. Och det är det vad jag ser kommer till England och till Europa. In the Bible, in the book of Daniel chapter 12.
i Bibeln i Daniels bok kapitel 12. The Lord says. Så säger Herren. There will be a time of distress. Då står det att det kommer en tid av olycka. As has not happened before until then. Som inte har hänt tidigare fram till dess. So these things are coming to happen to this land. Så dessa saker kommer att ske i det här landet. But as Christians, men som kristna, we ought to look at them with spiritual eyes. Så ska vi se på detta med våra andliga ögon. And then to be able to know that this is a sign that our deliverance has drawn nearer. Och det här är ett tecken som vi bara ska se att våran befrielse har kommit närmare.